Coronapandemin har satt igång ett rejält informationskrig mellan USA och Kina. En konflikt som kan påverka resten av världen. Det säger den svenska utrikesministern Ann Linde. Det är onsdagen den 13 maj 2020. Och ja, det är dags för mys. Ja, vår kära utrikesminister är ju naturligtvis ingen grå eminens. I vart fall inte intellektuellt. Det har ju alla kunnat konstatera nu. Men hon kan räkna ut att den här konflikten, den kan påverka hela världen. Genialt säger vi naturligtvis. Och med lätt sarkasm ska väl tilläggas då för de som inte förstår det. Och det här är på hela taget en situation där man hela tiden måste tänka i termer av att det är den djupa staten som finns som gemensam nämnare för parterna i den här konflikten. Det gäller alltså alla länder där den djupa staten existerar och det, det är i vart fall fler än 180 länder. På jorden, för de som inte har förstått det heller. Det är så som vi har sagt återkommande och det som är fundamentet i alla sådana här resonemang det är att telekominfrastrukturen är ett lands centrala nervsystem och kraftförsörjningen är dess blodbanor. Och Det här måste man komma ihåg hela tiden så man inte springer i de här fällorna med att det är länder mot länder. Det är inte länder mot länder och de flesta statsledningar idag, i vart fall i de stora och betydande länderna, har förstått det här. Att de har ingen självständighet och de lär aldrig få någon heller om de inte gör sig av med så att säga den djupa staten i staten. Det är så det här ligger till. Det här är naturligtvis jättesvårt för den svenska befolkningen att ta till sig. Och inte blir det så värst mycket lättare av att eh, vi så att säga utgör kärnan eller Sverige Investor utgör kärnan i det här korrumperade systemet. Och det här får återverkningar i eh, alla möjliga sammanhang. Det blir inget eh, fritt utlandsresande under sommaren för svenska befolkningen. Det är naturligtvis oerhört allvarligt för den svenska befolkningen och eh, man gick ju med i EU av det skälet att man skulle slippa växla pengar för utlandsresan. Det var ju väldigt viktigt naturligtvis. Och eh, annat så kan man se att det går inte att betala utomlands längre i, hand, med Handelsbanken i närmare 50 länder. Det är naturligtvis för att om det regnar på prästen så stänker det på klockan. Om man uttrycker sig lite metaforiskt, vilket innebär att när SEB väl får sina viten eller bötesbelopp för penningtvättning och så vidare i Baltikum och Centraleuropa och gud vet var. Naturligtvis i alla offshore Paradisen också såklart. Då kommer det här att smitta av sig. Det kommer att bli spridningseffekter det här. De här bankobligationerna de finns bokförda hos bankerna kors och tvärs. Så det kommer att bli en riktigt bra här vad det lider. Och, eh, vi kan väl säga så här att utan möjlighet att handla med dollarvaluta för SE-banken. Då kan det bli lite tjurigt för Eriksson. Och Eriksson lär ju finnas med i den härvan om det inte ändrar sig något radikalt. Om vi säger som så. Vi kan i alla fall konstatera att allt det här som vanligt beror på det vill säga att... Det allmänna betalningsmedlet är någonting som består av räntebelastade skulder, vilket skapar ett evigt tillväxtkrav och till slut kan inte den realekonomiska tillväxten försörja den här alltmer växande räntekostnaden i ekonomin och systemet blir skuldmättat och det uppstår då stagflation i ekonomin som helhet, det vill säga i realekonomin så har man deflation som gör att realekonomin stagnerar och i den finansiella delen av ekonomin har man ett inflöde av pengar och där får man en finansiell tillgångsprisinflation. Nu börjar bankernas kreditförluster och det innebär att nu går det inte alls att hålla ihop det här och dessutom börjar coronahistorien att haverera. Men mer om det senare i det här. Vi kan konstatera att, som vi har sagt återkommande, att det svenska rättssystemet är någonting som är av internationellt intresse. Robert O'Brien, den nationella säkerhetsrådgivaren i USA, var ju här för, ja, en bra stund sedan nu, men när det gällde den här ASAP brock historien och han var mest intresserad av det svenska rättssystemet. Och det är väl just det att till exempel ekobrottsmyndigheten inte lyckas få någon fälld i de här sammanhangen någonsin i princip. Och är det så, då är ju vitesbeloppen Ja, de är skrattretande helt enkelt. Och det här har alltså inte omvärlden råd med. För de här härvorna som svenskarna håller på med, ja, de, till exempel det här med OneCoin, det är substantiella belopp även ur internationella perspektiv. Så det kan inte fortgå på det här viset. Och när man tittar på det här, då har de naturligtvis varit verksamma även i USA och det har varit dollar inblandat i det här och så sagt svenska myndigheter har inte gjort ett skit åt det här överhuvudtaget trots att då huvudmannen bedöms vara en svensk och det är naturligtvis ingenting som omvärlden uppskattar sådär våldsamt mycket. Vi kan väl också konstatera att när det gäller USA nu så accelererar händelseutvecklingen där ordentligt och Obama-gate står för dörren. Det är naturligtvis ingenting som känns vi här i svenska medier mer än att Volkan Hansson säger att det är synnerligen låg sannolikhet för att det finns något sånt överhuvudtaget. Detaljen med att det finns senatsförhör, utskrifter, eller förlåt, förhör i kongressen på vad olika ledande personer inom Obama-administrationen har sagt i de här sammanhangen, det är under ed alltså, det är ingenting som Wolfgang Hansson överhuvudtaget bryr sig om. Att i, i stort sett hela administrationens ledning är insyltad i det här. Där man då har försökt kuppa ut, mer eller mindre då, den sittande presidenten Donald Trump. Det här är ju någonting som har påbörjats långt innan dessutom valet. Ja, det är väl den största politiska skandalen. De sista tusen åren eller motsvarande. Men som sagt, i svenska medier så... Ja, det, det är ju ingenting man vill ta upp överhuvudtaget. Man måste skydda det här till varje pris. Ända in i kaklet som vi brukar säga. Och ekobrotten i Sverige, de är ju naturligtvis inte bara ett. De är rätt många. Och ja, medierna blir alltså... Därmed också allt mer löjeväckande. Anders Lindberg drar till med att eh, Putin förfalskar andra världskrigets historia. Ja, det må ju vara så att han gör det när Ryssland nu så att säga, anklagar Finland för att ha bedrivit gasning av ryska krigsfångar. Men det vill ju till att när man driver en sån här sak rättsligt då vill det ju till att man har på fötterna och av någon anledning så har vi svårt att tro att Ryssland skulle ta till någonting sånt. utan att ha teknisk bevisning och tillräckliga underlag på fötterna för att göra det de gör. Det verkar helt orimligt helt enkelt. Och, och ja, vad, vad ska man säga? Det är helt enkelt inte trovärdigt. Och... Eh, vi får väl se hur det så att säga, spelar ut sig. Men vi kan i alla fall konstatera att nu har de gjort det och då lär vi också få se vad det mynnar ut i. Det kommer naturligtvis fram en rad olika handlingar och dokument efterhand nu och det verkar ju inte precis som att Ryssland inte vet vad de håller på med. Det gör de absolut, helt säkert. Och eh, vi kan väl konstatera att eh, det är ju inte så mycket att diskutera när det kommer till den här Obamagate-härvan och att det här har funnits underrättelsetjänster inblandade i det här. Det är också helt självklart och att de här underrättelsetjänsterna kommer att komma upp i ljuset av verkligheten. Det är också helt säkert. Vi kan inte förvänta oss att komma undan det här. Omvärlden vrider allt mer in blickarna mot Sverige. <laughs> när Peking uttalar sig i termer av att ett fåtal svenskar som på ett brutalt sätt lägger sig i Kinas inre angelägenheter och det sedermera kommer fram då att viruset spreds från ett labb. Då finns det anledning som svensk att dra öronen åt sig och när Tengil trots allt då, har den så att säga, bakgrund han har på sitt CV. Och då kan man väl konstatera när man har granskat det att han har ju pysslat med en hel del grejer som kanske inte i alla fall är helt altruistiska utan tämligen egennyttiga till och med. Då finns det väl skäl att tro att Tengil kanske inte i alla lägen är ute efter det allmännas bästa. Det tog det liksom vara bevisat redan. Och eh, de här virushistorierna är naturligtvis en mycket, mycket så att säga, förklenande grej för svensk trovärdighet. När det är så att vi är enda landet som beter oss på ett visst sätt och alla andra beter, oss, beter sig på ett annat sätt. Det finns naturligtvis en anledning till det. Och, eh, särskilt i ljuset av om det skulle visa sig av, att vara på så vis att de här fåtal svenskarna är inblandade i just den här delen. Då skulle man kunna säga att då finns det goda skäl till att, att det ser ut som det gör just nu. Och eh, naturligtvis det ljugs ju på så mycket det kan i alla ändar då där människor har varit inblandade på det här sättet. Och naturligtvis nu när folk börjar vakna allt mer och det kan vi ju säga tack för för övrigt att ni är så duktiga på att dela och hjälpa till att sprida det här så vi sätter nya här, spridningsrekord med varje klipp. Det är väldigt glädjande att se. Och eh, hur som helst det är då så att då börjar ju ännu mer människor engageras i det här och det kommer fram ännu fler och bättre uppgifter. Och, och det är väl som vi sa från början eller väldigt tidigt att det finns en ganska god risk då att det här har gått då via ja, Bill Gates som stor finansiär för WHO, WHO, vidare till Fauci och vidare till Wuhan-labbet. Eller om det är andra labb inblandade det här. Men det får väl visa sig med tiden. Och eh, när det kommer då det här. Så säga, här finns Obama-administrationen inblandad också i det här. Så det knyter liksom ihop sig med vad som händer nu i Washington. Och ja, det är klart, kort sagt är det så här. Barack Obama skulle inte ha ställt frågan hur de skulle behandla Michael Flynn med hänsyn taget till det rådande informationsläget. Då. Det, det var en väldigt dum fråga där. Och eh, ja, som vi sa från början, där han, liksom, han snackar bort sig själv. Och eh, de har ju vittnat om det i, inför kongressen då, så det är under ed, så det är väl inte så mycket att be för heller. Det blev ju som det blev. Och eh, ja, många av de här eh, historierna eller teorierna kring eh, Wuhanlabbet och och coronan är ju ganska vidlyftiga kan man säga. Men man får komma ihåg det här med chippning och så vidare. Att det krävs alltså en telekominfrastruktur för att kunna så att säga, administrera de här chippen på något sätt. De kan inte bara sitta där för sig själva och ordna saker. Utan det måste finnas någonstans i en miljö som samverkar med. Dem. Och eh, vi kan väl också ta upp att eh, Ryssland påpekar att USA så att säga, nedvärderar den ryska rollen i andra världskriget och det är ju så att säga ett inspel då för eh, ja, amerikanerna då att hugga emot. Och det kommer naturligtvis amerikanerna att göra och det i sin tur ger ju ryssarna anledning till att visa att de har på fötterna när de säger sådana där saker. Och det här med att ha på fötterna i de här sammanhangen, det kommer naturligtvis att innebära någonting rent informationsmässigt som Ryssland anser talar till sin sak, då, eller för sin sak. Och eh, vi kan väl tänka oss att eh, när det börjar dyka upp artiklar om ja, att det är dags att äntligen vinna andra världskriget då är det ju lite så här att det var första och andra världskriget var liksom delar av samma sak redan från början. Det här var någonting som var planerat redan från början på 1900-talet minst. Och framväxten av de här systemen låg naturligtvis i det här. De här planeringarna sker alltså över väldigt lång tid. Man kan ta som ett exempel då när ekarna på Visingsö planterades för ett antal hundra år sedan med avseende på att några hundra år senare kunna fällas och användas till fartygsmaterial, till material i krigsfartyg. Och där kan man ju tänka sig att det är en rätt lång planeringshorisont så att man sen då skulle bara planera i fyraårscykler som politiska val, det är helt fel. Så gör man inte utan man planerar så jättelånga tider och då är det så här med strategisk planering att då gäller det alltså att planera både parallellt och sekvensiellt så att de här sekvenserna samverkar och det är precis som när det gäller de här företagen man har då med strategiska produkter och då så att säga, man har flera företag som pysslar med olika saker och så får man synergieffekter och så kan man ta utvecklingen dit man, dit här man önskar och dit man vill. Och Det här har folk lite svårt att förstå, att det är så otroligt lång planeringshorisont och sån vidd, både vidden och djupet är så, så stor. Så folk är inte vana att tänka i de termerna. Och Det gör att det här blir lite så att säga, svårbegripligt, lite abstrakt. Men det är någonting som vi faktiskt måste lära oss i en större utsträckning i allmänhet. För det går alltså inte att de kan köra runt med befolkningen på det här viset och folk blir, ja så att säga, accepterar att bli allt mer fördummade. Det kommer inte att bli bra på slutet för befolkningen. Det är helt säkert alltså. Och eh, när man kan konstatera att i Afrika då är de inte riktigt lika, ja så att säga, de har varit utsatta för exploatering och kolonialisering under lång tid va? och där kan man se att Tanzanias president han skickade in några pigga prover då för att se om det här coronaprovtagningen verkligen är, liksom, stämmer med verkligheten. Och det, han skickade väl lite getfot och något, någon blomma och en melonbit eller vad det var för någonting. Och det var coronapositivt allting. Och ja, naturligtvis WHO är ju så korrumperat som det någonsin kan bli och det måste ju vara så naturligtvis om man har så att säga, en institutionaliserat korrumperad struktur. Då måste ju så att säga, den har ju inte råd att ha några som verkar åt andra hållet. Det går ju inte. Det måste ju hela tiden sträva efter att utveckla och utöka korruptionen. För att kunna överleva överhuvudtaget. Det finns liksom inget utrymme för något annat i det här. Och eh, vi kan ju, ja vad ska man säga? När det gäller Wuham till exempel så kan vi konstatera att Eriksson finns på plats där. Till exempel. Och sen lämnar vi öppet som vi har sagt återkommande många gånger. För vilken så att säga, ja vilken fysisk roll den här 5G-strålningen kan ha för att då inducera eller provocera fram effekter i sjukdomsförloppet. Alltså. Det vet vi inte och det är väl ingen som har, så att säga, någon klar forskning till grund för ett ställningstagande i den frågan. Det är väl rätt så uppenbart och av förklarliga skäl naturligtvis om det är så illa som det skulle kunna vara, om man så säger. Det här kommer naturligtvis att hänga ihop med att 5G är ju ett ypperligt övervakningssystem. Och att USA och Kina och alla andra beter sig som de gör det beror på att man vet att det är ett bra system att ha till annat än övervakning också. Och därför kanske man inte ska vara alltför skräckslagen för de här mikrovågorna än så länge. Men därmed är det inte sagt att de inte är farliga. Det kan absolut finnas klart negativa effekter av det här. Och det får ju vägas mot de positiva effekter som möjligen kan uppstå eller kan finnas för det här. Så är det också. Men eh, naturligtvis så är den här kontrollen som man vill använda här, den är ju inte någonting som är till befolkningens fromma. Det ska man ju ha klart för sig också. Så det får vi så att säga ta ställning till när det finns underlag att ta ställning till i den delen. Och eh, vi kan väl säga att mycket av det här tycks rulla just nu med eller från en bäring in här som kommer från USA. Det är väl där det blir svårast så att säga att värja sig för det svenska etablissemanget. Men då ska man ju naturligtvis tänka på att Ericsson finns kvar i Kina. Hur mycket som helst. Naturligtvis eh, det vet Ryssland om. Och de köper på sig mer Ericsson. Så är det. Och Ericsson finns kvar i USA. Och kineserna vet att Ericsson kontrolleras av det amerikanska justitiedepartementet sedan i december förra året. Och det kan nog nästan alla räkna ut att det kräver ju att Kina, Ryssland och USA samverkar i det här. Om det nu är så att det centrala nervsystemet är avgörande för de flesta funktioner i ett land. Naturligtvis USA har eh, tagit ett steg längre nu och det eh, är inte så att det är någon annorlunda situation i Ryssland och Kina med ABB och kraftförsörjningen. Den finns där också. Tro inget annat. Och det är också en fråga som måste hanteras och därför är det naturligtvis eh, ja, MSB och de svenska politiska marionetterna då är de väldigt engagerade i de här frågorna med att skydda de här strategiskt viktiga företagen. Det här har vi naturligtvis tjatat om många gånger men det är hyfsat viktigt. Och eh, det står till och med på kinesiska sidor. <laughs> har Hans Wallmark noterat nu. Och eh, ja, vad ska jag säga. Det är väl det är som det är med den saken. Alltså, det, det kommer inte att bli bättre helt enkelt. Då Ja, prestitutionen kommer ju naturligtvis inte att göra så stora insatser för att eh, vi ska få reda på någonting av vikt. Så är det inte och eh, i USA har man dragit det så långt nu som man eh, namnger de journalister som eh, ägnar sig åt den här typen av verksamhet och eh, inte med någon rimlighet kan antas göra det omedvetna utan de vet mycket väl vad de håller på med och de gör det med fullt uppsåt. Och vi har väl för vår del sagt några exempel redan nu. Vi tycker väl att ett praktexempel är väl då Anders Lindberg och Olfgang en sån är två praktexempel till exempel. Det finns några till. Och... det finns ju allihopa. Eller man kan ju vända på det och säga så här. Det finns ju inga andra. För då hade ju de sagt något. Det är ju ingen annan. De har ingen som har sagt någonting överhuvudtaget. Alltså det är inte så mycket att diskutera i landet med den mest institutionaliserade korruptionen på jorden. Så är det ju faktiskt. Och... Ja, När till och med man åker från utlandet för att kolla det svenska rättssystemet som, ja, eller för, som amerikansk nationell säkerhetsrådgivare. Ja, då får man nog anta att det är rätt illa ställt här helt enkelt. Naturligtvis, allt det här är för det här teatern som går nu. Det långa spelet, det går för att dölja det ekonomiska haveriet såklart och ja, det blir bara mer löjeväckande. Alla kan se det här med hur här eh, får återverkningar och vi, ja, vi förklarar det här gång efter annan. Gå gärna in på bloggar och eh, använd sökrutan eller karlnorberg.se. Använd sökrutan, slå skuldmättnad så får den väl upp ja, många tiotal sidor med artiklar som förklarar det här. Så det finns. Det är förklarat från alla upptänkliga håll och vinklar. Helt enkelt. Och eh, det gäller samma sak över hela jorden i de här delarna. Och det gäller alltså att förstå att det här med ekonomin till stora delar är någonting som är en språkvårdsprodukt. Inflation är alltså inte ett inflöde enligt ekonomerna utan det är en prishöjning. Då. Och ja, istället för att prishöjningstakt eller vad man ska kalla det för då så kan man begreppet inflation, men inflation betyder alltså inflöde. Inflödet är ju ingenting som ja, säger någonting om prishöjningen, om det finns ett utflöde eller en avtappning eller motsvarande. Så det är liksom inte samma sak. En, ja, ett regn är inte en blöt trottoar. Nej, men en blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn. Det är de glidningarna man ägnar sig åt hela, hela, hela tiden. Det är själva systemet för att förklara ekonomisk terminologi. Och eh, Lite grann som det här med guld då till exempel att om guldpriset stiger så är det ju faktiskt inte en värdeökning. Utan det är liksom en prisinflation. Det blir mer pengar som ska beskriva samma sak. Det är vad som händer. Men guldets värde har ju inte ökat. Om man då säger att det inte var räntebelastade skulder var och skuldmättade och så där. Då skulle man ju så säga, i någon mening kunna säga då så här, att det är priser på pengar som har fallit istället. Ja, Men nu är ju priset på pengar ränta var i det här systemet. Så, du, så man kan inte riktigt säga så heller. För det håller liksom inte ihop rent språkligt, logiskt, hur man än vill. Alltså allt spelar ingen roll hur gärna man än vill. Det gör inte det. Alltså. Det, är, det är billigt skit alltså. Som man har klätt i fin. Man sminkar grisen ordentligt alltså i de här sammanhangen. Man får ju Nobelpris för att vara grisminkare i de här sammanhangen. Och eh, det här ordkriget som Ann Linde pratar om. Det är ju naturligtvis så att det finns ju en del Andra så att säga, mer substantiella frågor i det här, till exempel att amerikanska pensionsfonder det var någonting som Joe Biden så att säga, kunde styra över och eh, att hans son fick rejält betalt för en liten sån manöver för att placera amerikanska pensionspengar, federala då naturligtvis, pensionspengar i Kina. Det var väl kanske ingen stor förvåning för så många när man förstår att Donald Trump nu drar tillbaka de här och förbjuder det. Det måste bli så helt enkelt. Det, det går inte annars. När eh, Governor Cuomo, alltså New Yorks guvernör, börjar prata om att det här är ett europeiskt virus. då kommer vi osökt tillbaka till tanken på att det finns ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är ju inte utan att det luktar lite åt det hållet, skulle vi väl vilja påstå. Men som sagt, det lär visa sig om det är så eller inte är så. Men det är inte så trovärdigt att han tar fel på en sån detalj det har ju liksom varit ganska mycket snack om det ett kinesiskt virus eller inte. Och eh, vi kan väl säga i vanlig ordning då att de här övergripande grejerna med att Israel och NATO och EU och det här ska kollapsa. Det, det är liksom, ja, det är axiom. Alltså det är helt givet. att det måste Och det har varit givet redan från början. Det har aldrig kunnat bli på något annat sätt. Och det är någonting som bara sker. Och sen har man då istället försökt då en VO som infördes 1946 för att få någon, ja, någonting som aldrig kunde bli genomfört ändå. Så det är bara frågan om hur pass mycket lidande vi ska behöva genomgå för att kunna ta oss ur den här skiten som vi har ställt till själva genom att inte vara tillräckligt engagerade i vår tanke. Vi måste tänka lite mer och lite längre. Vi måste ha lite vidare perspektiv och lite mera djup på perspektiven. Det gäller alltså hela vägen här. Då dyker George Soros upp igen naturligtvis. George Soros har haft kvantumfonden hos SEB administrationen av den då och eh, det är väl kanske säga någonting att eh, det finns svensk representation i George Soros eller Open Society Global, det är väl kanske inte heller någon sån här superöverraskning och att eh, Expo har fått finansiering av George Soros och eh, politikerskolan har fått det. Det är väl heller kanske ingen eh, stor överraskning. En detalj i det här är naturligtvis att man behöver ju inte vara så skicklig på så att säga, göra affärer i de där sammanhangen om man har informationsfördel. Det är ju det är själva insideraffärsverksamheten bygger på. Och därför är det förbjudet. Men det gäller ju inte riktigt samma sak om man har köp och säljordrar genom telekominfrastrukturen som någon kan sitta och skära emellan på på vägen hela, hela, hela tiden. Och man ska inte tro att det inte har gått till så. Och när det gäller utbredningen då av Nasdaq så är ju den någonting som sammanfaller närmast larvigt väl med härver som banker har ägnat sig åt i Skandinavien och Baltikum. Och att det skulle vara en slump i det här sammanhanget. Nej, det är ingen slump. Det är precis så att det är så för att det är så av den enkla anledningen att det är samma parter hela tiden som är inblandade. Och de har samma beteende, samma modus operandi. Hela, hela, hela tiden. Och eh, George Soros, han är mycket stressad nu. Och eh, ja, ma man säger ju, kanske man ska inte ta han, vad han säger för det är liksom inte värt så mycket egentligen. Men nu har han kommit på det att EU riskerar att haverera. Ja, så säger du det? Ja, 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 det var smart det Jo, det kommer du att göra naturligtvis. Men när han ska säga ha någon form av anledning till att allt blir så dåligt nu, då beror det på att Donald Trump vill vara diktator. Men det vill ju å andra sidan Vladimir Putin också vara enligt George Soros och Xi ska vi ju inte tala om vad han vill. Men vad som är gemensamt för Xi och, ja, det är i och för sig lite grann med Donald Trump också, men mest med Xi och Putin, det är väl det att när det gäller de här människorna som ja, själv pengar ur Kina och Ryssland och befinner sig utomlands. Då är det ju inga, det är ju inga som styr, eller som stödjer den verksamhet som Moskva och Peking bedriver idag. Alltså det är den djupa staten i de länderna som håller på att trasslar. Och att Ungern inte skulle ha en djup stat inom sig. Det kan vi ju bara glömma rakt av alltså. Det är helt säkert att den finns där. Det Jättesäkert. Ja. Och Eriksson finns där så det räcker och blir över. Det är jättesäkert det också. Så man får tänka på det här precis som vi sa från början. här. Alltså inte i termer av länder mot länder. Utan det är länder här och sen är det den djupa staten som intervenerar hela tiden. Och gärna har det till konflikter mot länder i och för sig. Men nu spelar man ju upp så att säga, teater teatern länder mot länder för att komma åt den djupa staten. Nu spelar man spelet baklänges istället. Det, det är liksom så det måste gå till när man väcklar, ut någonting, rullar upp det och ska lämna det bakom sig. Ja, då måste man göra på det här Det går, det går inte på något annat vis. Och eh, naturligtvis, det börjar ju bli stressat då för herr Soros och eh, på Arsenalsgatan 8. Det är väl ingenting att diskutera helt enkelt. Och det blir naturligtvis återverkningar här i landet också på journalistiken och nu börjar det bli klart bortom löjeväckande. Då då. Vi kan väl i alla lägen konstatera att när president Obama nu hamnar i det här läget. Då kommer det bli oerhört svårt för svenska medier att ge någon som helst trovärdig bild av sig själva. Det kommer aldrig att fungera helt enkelt. Och eh, naturligtvis han, Michael Flynn, han har då varit, eh, ja, så att säga, suttit väldigt centralt i underrättelsetjänstkollektivet i det amerikanska underrättelsetjänstkollektivet. Så han vet ju hela tiden och har hela tiden vetat vad det här är för någonting och hur de här uppläggen fungerar. För det är ju så här att det går inte att hålla på med den här typen av strategisk planering och riggning om man inte har informationsfördel. Och informationsfördelen den kan man bara nå om man har kontroll på alltså säga, informationsinfrastrukturen, det vill säga telekominfrastrukturen. Det går inte annars, det finns inte en plan alltså. Så det måste vara inblandat, annars fungerar det inte alls. Och i och med att det här nu uppdagas som det, då gör det liksom hela situationen helt ovillkorlig. Det kan bara vara på ett enda sätt och det kan inte vara på något annat sätt. Och det här kommer de inte reda ut och förklara. Det är jättetråkigt. Man kan se det här hur man spelar det här som ett exempel. Och då, då visar det sig då att i amerikanska justitiedepartementet så har då ett antal tusen människor skrivit på en lista då. För att då, ja, Barr han är väldigt dum då, justitieministern. Alla möjliga fel på honom. Ja, och ja, och... Det, man, man kan ju säga så här att, och det var efter det här, så att säga, åt, åtalseftergifterna, så alltså man, man la ner åtalet där mot honom. Och <hör> det gjorde man ju på saklig grund eftersom de här vittnesuppgifterna blev offentliga och det framgick att det här var en bluff alltihop. och det, liksom, det finns ju ingenting att diskutera i den andra och överhuvudtaget. Och då kan man ju tänka sig så här, det, de här flera hundra då, då, eller om det var flera tusen då, som har skrivit på det här. De vet ju naturligtvis vad de själva har gjort och de har ju skrivit på den här listan av en anledning. Och det är som, man kan ju nästan, det är lite, ja, lite sött liksom sådär men det är så dumt alltså. Man kan inte skriva på en sån lista ju, det går ju inte. Om man inte visste innan bara alltså, om man inte visste innan vilka de här var, om man inte lyckas lyckats snoka upp alla de här flera hundra. Så har han i alla fall fått en bra vägkart att gå efter just nu. Så är det ju. Det är ju naturligtvis bara själv som har initierat den här listan mot honom själv. Såklart. Ja. Och så här spelar man den här typen av spel. Och det här har folk inte riktigt klart för sig helt enkelt. De ser det här lite för enkelt liksom. Och eh, naturligtvis så har vi då soppan i Latin och ja, Centralamerika. Där, eh, ja, Venezuela-frågan är vad man kan kalla för lite larv just nu. Och vi sa, som vi sa ja, för några klipp sen, att det är, är fan inte trovärdigt alltså. Att eh, Guaido har skrivit på ett kontrakt för den här jävla kuppen. Alltså, det går Alltså så, kan, så dum är han inte. Alltså, det, man får nog tänka sig att det finns... Någon annan som tyckte att det var ju en bra idé, vi, vi gör ett sånt här kontrakt liksom. Han förnekar ju såklart det där. Jag tror fan att han gör det liksom. Och, och, och sanningen är väl den att det förmodligen inte är han som har skrivit på kontraktet Eller då. Kanske. Men, men det, är det, det är klart att de här handstilstjänarna kommer att få svårt att se skillnaden. Det är en underrättelsetjänst som har gjort förfalskningen helt säkert. Och eh, ja, Donald Trump och de säger naturligtvis, när vi hade nog inte gjort på det där viset. Och det hade de nog inte gjort heller. Så det, det är vad det är. Kort sagt. Och det raslar till i Syrien då nu. Och där har man nu en befälhavare som går ut och säger att nej men uppgiften här den är att jävlas med ryssarna. Så att säga. Se till att ställa till ett Vietnam helt enkelt här. Ett evigt krig som aldrig kan vinnas för deras vidkommande. Och och det är väl inte så där alldeles säkert att det uttalandet eh, mottas så där helt positivt av Vita huset idag. Det kan man nästan misstänka att eh, det kommer att gå hårt bakåt så att säga. Och Dessutom börjar man ju då att eh, smuggla ut terrorister på nätterna med helikopter och det innebär ju i åtminstone ja, ett par perspektiv att man ägnar sig åt skademinimering just nu, alltså läcktätning, att det är inte så bra om det finns massa människor kvar på platsen som kan snacka hej vilt alltså. Utan de där måste bort därifrån snarast. Och det är det här återigen, det är telekom och det är kraftförsörjning och kraftförsörjningen kommer upp allt mer och USA har naturligtvis börjat förbjuda ja, så jag säga, kinesiska kinesiska delar av så här kraftförsörjningssystemet inom USA. Av förklarliga skäl då säger man. Och ja, ABB finns på plats i Kina och i USA och i Ryssland som vi har sagt återkommande. Vi kan ju konstatera i alla fall att det har gått så långt så att en militär öppet inför full publik säger att Ja, Vi är här för att jävlas med Ryssland. Och eh, vi vet att Ryssland, Kina och USA måste koordinera det här. För det är en och samma problematik de lider av. Så då kan man väl säga så här att den djupa staten inom militären kommer alldeles snart att, så att säga, få se ljuset från verkligheten. Och... Eh, den här skräckpropagandan som är för corona den kommer att avta nu. Och man kommer försöka få ett ordnat haveriförlopp av det ekonomiska systemet. Och det är naturligtvis med avseende på hur kontrollen är fördelad över Nasdaq. Börsen alltså. Så den finns ju i New York och den finns i Skandinavien och Baltikum. Lustigt nog naturligtvis så har man väl en rätt god avskrivningsmöjlighet i de sammanhangen om man vill dra det hän. Och eh, det är väl så att det vill man väl. Det är ju mycket luftpengar som måste så att säga tömmas ur det här systemet och man måste så att säga reformera det här och ha så att säga en annan myntfot för valutan. Och eh, experter hela tiden i eh, i ekonomiska sammanhang så är det lingvister eller språkbehandlare eller språkmarodörer kanske man skulle säga snarare. I medicinska och biokemiska sammanhang finns det sådana också. Märkligt nog så är inte alla biokemister och läkare världens mest moraliskt hedervärda människor. Det vet vi ju egentligen om vi bara tänker efter lite men lika förbannat så väljer vi att lita på det vi har lärt oss vara. Experter, fackidioter sa man förr i tiden i det här landet innan språkvården hade gått tillräckligt långt. Men det var då det. Och eh, inflationen är på minus här. Det är ett minusinflöde alltså. Det kallas utflöde på svenska vill jag påstå. Mm. Och då heter det deflation. Men eh, som sagt, det är språkvård det här handlar om till jättestora delar. Och det är vad ni själva kanske har sett, det här klippet med palliativ vård. Det är exakt samma sak. Det är lek med ord som används medialt för opinionsbildning. Och när det har kommit in i bilden, då vet man att omständigheter i sak spelar en mindre roll än det. Och redan det är svaret på vad det egentligen är som håller på att hända och händer. Det måste man tänka på, absolut. Och att... Ja, Israel, ja det är också. USA säger till Israel att ni ska kanske inte så att säga, hålla på med infrastrukturella överenskommelser med utländska företag. Kinesiska speciellt. Ja, nu är kineserna där tänker alla. Ja, men då får man titta här. Då, då tittar man på vad det här företaget heter, Hutchinson till exempel. och Så tittar man och så slår man upp det. Vad håller de på med för någonting? Då, då ser man att ja, de håller på med telekominfrastruktur mest. Så då tittar du på, vad är det för telekominfrastrukturföretag som hålls på där? Då då? Så tar man ett av de företagen. Och så, vilket som helst alltså. Ja, och sen skriver man Ericsson först och sen skriver man det där företagets namn. Och Ja, så ser man om det kanske finns ett samband. Och det märkliga är att det här detektivarbetet det gör man på mindre än 20 sekunder. Om man vet hur man, bara liksom hur man ska tänka. Och det är helt omöjligt att missa vad det här kinesiska företaget, det är ett kinesiskt djupa staten företag som håller på i Kina. Eller håller på i, i Israel nu alltså. Som Mike Pompeo försöker motverka i det här. Men det här kommer ju användas storpolitiskt också såklart. Så är det också så, även om det ser ut som att Mike Pompeo gör renarna så görs ju Israel själva omöjliga hela tiden. Men det gör man med flit. Därför man vet att det, hela den här konstruktionen med Israel, det är en styggelse på det sättet. Det går liksom inte att ha ett land så att säga religiöst grundat på det sättet. Det kan aldrig bli något bra i slutändan alltså. Religiösa dogmer kan inte ersätta en upplyst och medveten befolkning om man vill att den ska verka för sitt eget bästa. Det är helt omöjligt. Det kommer bara att bli tok av alltihopa. Och naturligtvis, det bästa av allting, egentligen kanske nu senaste dygnen här, det är att eh, Gud, den där alltså, vilken var det egentligen, men Gud kommer att överge Amerika om Trump blir återvald, <laughs> säger påven. Påven har en del att tänka på alltså. Vatikanen har en historia med en lirare som heter Bernardino. Nogara. Han var Guds bankir skulle man kunna säga. Han hade en del samarbete med den djupa staten, det är helt säkert. Han hade en hel del med dem att göra. Och det har inte kommit i ljuset av verkligheten. Men det är alldeles säkert att det finns massor med arkiv förutom Vatikanens eget. Som innehåller information om det här. Och sen är det slut med Vatikanen. Och så var det med den, eller det lilla helgonet som Karl Gerhard skulle ha sagt i den saken. Så det blir vad det blir. Adam Schiff kommer att, i USA kommer att möta sitt öde vad det lider. Det är också helt säkert och eh, här hemma får då regeringen godkänt för hanteringen av coronakrisen så här långt. Det är ju naturligtvis givet. Och eh, vi kan väl säga så här när amerikanska senatorer börjar påpeka att vi ska införa sanktioner på kineser och, och så att säga, göra kvarstad på tillgångar och sådana här grejer. Då är det som vi också har sagt att men det är ju inte Kinas befolkning i allmänhet och de peking som har en miljard sittande på ett amerikanskt bankkonto. Så är det ju inte. Det är ju liksom, nej. Och det är därför svenska medier odlar myten om att Putin till exempel, han har ju massa oligarker så här som har då massor med pengar utomlands. Okej. Okay. Mm. Hur är det är med den saken, det kan nästan alla räkna ut själva alltså. ja. Och eh, Ja, det har gått så långt så Björn von Sydow skriver artiklar och säger att vi frestar ryssarnas tålamod. Ja, det kan man säga. Och som sagt, de här arkivuppgifterna är väl kanske inte så där jävla populära i alla läger. Så det kan väl vara läge att inte frästa det tålamodet i onödan kan man ju säga. Det kan ju finnas en anledning till att man skriver som man gör nu. Och så, Jag tror inte att han har blivit så där jävla religiös i den ändan så att säga. Det har jag svårt att tro. Och naturligtvis när då överhuset i England <laughs> säger till Israel att om ni ägnar er åt annektering så blir det sanktioner. Ja, det brittiska överhuset kan ju en del om skapandet av staten i Israel. Det ska man ha klart för sig. Att de har mycket klart för sig vad det där är för någonting. Att det var så att säga ett spelverktyg. Det vet de mycket väl. Och ja, de vet att om de gör något sånt där då är det klippt med det här och då kommer det rullas upp en massa information snabbare än vad de vill. Så för att bromsa i utvecklingen i det här så är det inte lägre någon annektering överhuvudtaget alltså. Så när det brittiska överhuset säger så då ska man ha klart för att de talar om mycket egen sak och ingenting i något annat. Och eh, som sagt, spelet är baklänges och upp och ner och eh, det här är ett långt klipp, det vet jag. Men eh, jag vill ännu en gång framhålla tack för att ni delar och sprider så bra som ni gör och eh, ni får gärna stödja på Swish och på Patreon och följ karlnorberg.se och prenumerera på Youtube kanalen så får vi upp hastigheten ytterligare så kommer det här att gå jättebra. En trevlig onsdag så hörs vi på fredag om det inte blir något väldigt spännande imorgon. Okej, okay, dela!